morgon allihopa. Idag är klockan så mycket som... Vänta. Fett tidigt. Men det är så här att vi ska åka till Väla. Så ni får helt enkelt hänga med. Och så säger jag inte mer än det, så får ni se vad som händer. Helt enkelt. Vi ska vänta på om fröken ska bli klar. Nej, men jag hittar inte min BH. Nej, den är borta. Ja. Ja. Oh. Nej, så... Vi ska fixa oss. Och så får... Fixa oss, vi är ju redan klara. Ja, men vi har inte på oss lite kläder och grejer. Det är sant. Nej, liksom... Vädret. Fint, va? Det är nästan som om vi drar till stranden och sola. Vad gör du? Jag blir fan rädd. Du, jag har bröst så jag vet när det regnar. Det regnar sydväst. Vadå regnar sydväst? Man snackar om att det regnar i procent och millimeter. Man brukar göra så här, man kollar ut genom fönstret. Ser man att det droppar i pölarna, då kan man enkelt konstatera att det regnar. Ja, det regnar. Men det gör det inte då? Jo, det gör det. Det gör det inte alls det. Någonstans. Ja, någonstans, men inte här. Nu beger vi oss ner till bilen och så drar vi bara. Jag har gått utanför dörren här. Nu blir hon stressad. Eller? Ja, det är typ sådana grejer som gör mig stressad. Nu så du säger att jag är stressad. Nej, jag sa att du blir stressad. Ja. För du är redo att gå, men jag är inte klar. What are those? Nej, fortfarande. Hej, hej. Lägger mitt hår på långa bak. Nej, inte så. Inte? Nej. Varför? Nej, det vet du väl inte jag. Men det låg bra innan. Mina tuttar hade inte rätt idag. Det är för att han inte har några tuttar. Ja, kolla. Ja. Nej, du har bara bröstmuskler. Ja, ja. Eller ja, du har ju bröstmuskler, men det är ju en annan sak. Man kan ju inte känna i musklerna. Man känner bara i själva bröstmuskler. En Ford Fiesta. Ska du packa in rabatten med eller? Ja, det var då fan långt ifrån. Ah, du är så kass. Jag backar bättre. Ah, fan vad det nyps alltså. Jag har sånt här armband på och det har såna här gänger. Så håren fastnar i det. Ni vet sån här som, ja, never mind. Nej, så vi drar till de ställena vi ska göra och så får vi se vad vi får filma och inte filma. Kommer antagligen bli tidsäkert 20 miljarder gånger. Ja, eller så är det ingen som vågar gå fram för att vi bor i Sverige. Nej, vi kör väl helt enkelt dit. Eller? Eller? Ja. Nej. Okay. Oj. Det är för dagens. Oj, ett gupp. Ett gupp. Ja, ja. Hej, hej. Nu är vi. Hej. Hej. Vakna. Hej. Tjena. Hej. Oj, jag kör på fel sida vägen. Galen. Jaha, min energidrycka är fett god. Så om ni någon vill göra mig glad. Köp Red Bull. Köp Red Bull. Ja. Det är gott. Eller när man vill muta honom. Så nu ska vi till E6an. E6an. Och så ska vi åka lite bil. Och sen efter det så är vi framme. Så ska vi se vilken butik vi väljer först. Ni får en kort liten timelapse. Mm. Helt enkelt. Så nu kör vi! Framme! Vi går in. Snart! Snart! Ah!
så gott. Nej, nu går vi in. Kolla, du är din butik. Va? Du är den butiken du skulle in till. Ja. Perfekt. Perfekt. Hon har hittat vad hon ska ha. Vänta, jag ska se om vi kan få med det på film. Var kille på ett köpcentrum med sin tjej. Då sitter man och väntar på dem. Gick det bra? Va? Gick det bra? Jajamän. Gött. Jag tycker man låter så otrevlig. Typ så här. Jag ser inte. Jag tycker man låter så otrevlig. När de säger typ så här. Är du medlem? Och man bara nej. Jag behöver väl fan inga nya kläder. Det är ju skitsnyggt. Den här var ju jättesöt. Ja, men herregud. Du? Ja? Inte för vara sån. Men jag ska på toa. Ja, okej. Okay. Du brukar klaga på mig att jag inte ska på toa innan vi åker. Jag gjorde det med. Haha. Hej, hej. Ja, den är säkert skön på sig. Jag vet inte om jag någonsin har använt. Nej, inte jag heller. Du brukar klaga på att jag aldrig kollar på grejer. Nu kollar jag på grejer så du kan förstå. Ja, nu kollar du på för mycket grejer. En S eller en XS small? XXS L menar jag. Ska du ha den tröjan? Ja. Ja. Du? Whatever. Jag behöver att ha en XS small för dig. Tufft. Nu är vi inne på Gina Tricot och hon ska betala sin tröja där det står whatever. Whatever. That's the spirit. Gör du in på Marty? Nej, det är bara killkläder där inne. Ja, nej, inte bara. Okej då, men in your face. Kolla här. Free the nipple. Nej, vi får inte visa sånt. Vill du kanske lyxa till det? Nej, men älskling. Ja. Där är det faktiskt. Haha, glöm. Förlovningsringar. Keep on moving. Okej, men jag ser här. Ja, här då. Vad vill du nu då? H&M, men det ligger åt det hållet. Ja, så varför går vi det här hållet då? Det kan finnas en intressant här också. Där är Pandora, vi går till Pandora. Ja, vi går till Pandora. Så, nu ska hon in här och kolla på smycken. Du kan gå in där och kolla på din hobby. Nej. Jag tyckte det var kul. Jag vill ha en bok. Jag vill ha en kjol. Gamling. Agda. Agda är ditt nya namn. Goodbye my lover. Goodbye my friend. Va? Ingenting. Du går fel håll. Du sabbar allt. Jag vill ha en kaffe. Du får köpa en kaffe. Ska du in här eller? Hobbex. Jag vet inte, alltså... Kan vi gå in och kolla? Ja. De har inte blivit klart, det är kartong. Åh nej. Alltså man blir typ glad av sånt här, det är så fint. Ska vi köpa Malou då? Det är på rabatt. En kabel! Det är nog plast. Det här var inte att leka med, alltså. Här kan vi träna under, mamma. Ja, du och dina giraffer. Nej, karaff. Karaff. Piraff. You want some mamma? Nej, det vill jag inte. Vi kan... Den där var ju fan tuff. Den var tuff. Den ser ju fan farlig ut. Den är tuff. Jävlar. Alltså, jag vet om att du inte gillar meloner. Men vill du ha? Vet just. Ja, men du svarade inte på om du skulle ha den. Okej, då går vi ut härifrån. Ja, okej då. Alltså det ni inte vet är att jag har köpt en bil. Det är därför vi får bälla. Så jag ska visa min bil. Inom kort, så ni vet. Så, kommer nu, nu kommer den. Här är mina fina fälgar då. Fint som fan.
Ännu mer butiker. Lycka till. Tack. Åh, fan, vilken liten pall att sitta på. Ja. Jag sa att den hade ingen lapp. Hon står vid kassan, finally. Ska vi sitta och vänta på henne? Alltså vilken fan inte bara gå. Jag blev ju fan rädd att han hade lämnat mig. Jag bara stod där helt vilsen. Du är alltid vilsen, gumman. Fick mitt kaffe. Så jävla gott. Men ibland så är det bättre att betala lite mer för kvalitet. Ja, men jag fattar inte vad det är man ska ha. Jag kan inte sånt här. Kan fråga? Nej. Efter hjälp? Jag behöver ingenting. Oh, jo, att du behöver. Sluta med det här. Alltså, det är jättejobbigt för jag står där och bara, men vart är han nu? Och så kollar man ut och bara, ser ett jävla bild. Jag trodde du menade att jag skulle be om hjälp. Ja, men det var ju också gör pinsamt. Och hon bara, kan hon inte säga det själv? Nej, det kan hon inte. Alltså, ah. Varsågod. Ja, tack. Mm. Ta lite kaffe. Nej, jag dricker inte kaffe. Nej. Ta lite kaffe. Nej. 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 Med till mig. Jag trodde du skulle säga igen så jag sa det för. Med kaffe? Nej. Så nu drar vi härifrån. Åh, oh, det är så varmt. Det är så varmt. Det är så jävla varmt. Nu ska vi till en butik som heter. Men vi åker bort dit och så ser vi om vi köper det eller inte köper det. Det får vi se. Som ni ser så ska vi till den... Elon. Nej. Vi ska till den ultra stora butiken. Haha, kul va? XXL. För att kolla på en grej. Men det får ni se snart. Alltså, jobbigt kan man ha en sån här tröja. Tjejer, ni förstår mig. Den blåser upp. Ja. Man visar allt. Nej. Jo. Nu ska vi in här. Såg du? Nej. Kolla nu. Oj! Du kan köpa en sån. Det lär du ju behöva. Ja. Kanske. 60-70 kilo. Nej, du får inte använda den. Nej. men du får inte använda den. 60-70. Jaha. Jag trodde du menade att jag var fet. Om man kanske skulle ta och skaffa sig en kajak. Nej, vi fortsätter vår sökande efter vår grej. Vad är det här? Är det mask? Metmask! Det är mask. Mm. Det är mask dig. Ja, jag ser det. Tufft. Vad fan? Kolla in! Nej. Alltså, vad? En råtta för fan. Vad tuff. Så, de två ska jag ha. Du ser ju. Det är fan kring. Den kanske finns. Den kanske finns. Så nu väntar vi på att... Han ska komma tillbaka och säga om det finns. Vi kan säga så här, det vi kanske kommer köpa kommer användas med dem också. Mm. Det är det här vi har köpt. Men det får ni inte se i den här vloggen. Det får ni se i en annan film. Det kommer bli nice. Nu jävlar ska vi få fisk. Nu är det slut på att sitta vid kanterna och fiska. Nu jävlar. Där har vi den som ju är hela grejen varför vi åkte ända hit. Och de hade den och jag köpte den och det... Alltså... Det kan bli kul. Fan vad nice det kommer bli. Fast jag måste till Biltema och köpa ett jävla batteri först. Jag ska kolla spel. Ja, så jag tänkte så här. Vi går in på Elganten, fixar ett, kanske ett spel till henne. Och sen så drar vi hem och så får vi se vad som händer där. Så vi ses hemma. Bye bye. Ja, det är ju så här. När vi åkte till Väla och hela den här
farmor i Ulan. Så köpte jag choklad till henne. Hon var såklart inte upp den. Så den låg i bilen under tiden vi var där. Den här chokladen köpte jag till henne. Ja. Den ser ju helt okej ut. Men det är inte, det är liksom smält choklad nu. Alltså. Ja. Ni förstår, alltså det är vätska. Det är vätske chokladdryck. Ja, typ. Alltså det är fy. Gör du med käften? Kolla på den här. Hon smuts med mina tänder. Nu ska vi visa vad vi har köpt. Vi har köpt så mycket som. Den har ni sett. En fisk. Sen har vi köpt två såna här fläkto. Sen har hon köpt kläder. Kläder. Och silverschampo och silverbalsam. Nu till det roliga. Ta-da! Ser så kul att märka av det. Han ser ju inte särskilt rolig ut dock. Inte hon heller. Hon ser ju fan inte ens någonting. Hon är ju fan mössan över ögonen ju. Sa du över öronen? Nej, över ögonen. Hon har ju inte ens en lina på den där jäveln. Vi ser ju inte nu. Herregud. Okej. Okay. Sen har vi köpt det här batteriet då. Som ska liksom driva motorn. Men det får ni inte se i den här vloggen som sagt. Så det kommer inte hända med idag faktiskt. Nej. Nu ska vi väl bara ta det lugnt då och packa upp det vi har köpt. Men ni får det gött och så ses vi i nästa challenge eller vlogg. Så, eller något sånt. Så ni får det bäst. Peace out! Ja.